Vi kan ha bildet, det ska jag börja med. Nej, han har målat där på snett. Kör gubbs! The trades. You got this. Ja, men vad fan spelar så? Åh, the jukes, kolla Jonte. Oh! Kill, det är kill! Åh, vilken nice flash, vad ska man göra nu? Slash. Eller? Master hook. Sweet. Alltså, får jag ingen hjälp här eller? Jag går och dör nu. Nej, får fan ingen hjälp. Fan, de gråter. Jävla negativ. Åh, jag har fan poison typ. Det är ditt fel. Fan, jag dör ju. Så här, så. Let's none survive. Let's none survive. Låt nunnan överleva. Ja, just det, den. Det borde finnas en lolkämp som är en nunna. Det var typ coolt. Typ eldnunna som är så snurrar runt och sparkar. Typ Lisins fru och sånt. Adde, vill du ha en hyperdyr? Nu kommer du när man har biat. Oh, you gotta die, motherfucker! Jag suger ju! You gotta die! Alltså, jag får ju ingenting! Fucking oh, fuck! Fan! Så är det den! Fan vad du får! Alltså, jag får ingen farm! Fan! Hade du inte tänkt farm idag? Vad fan gör du? Skrik om nu, då, gang! Kör! Aj, oj! Sluta! Loll! Jag vet att du var på väg hit, så bara, nej! Jag har nästan, eller? Vi kör, Adde. Är du beredd? Jag vet inte vad fan det där var fullt dock. Nej, jag vet det. Ge mig staxen nu, så du får lite. Håll den. Det är den här. Ingen flash den här gången, hoppas jag. Svajpa. Visst, hur är det mig? Andreas, try hard. Vem spelar Riven top? Jag gör. Det är Riven mid som gäller nu. Please, det är Riven i River. Oh. Jag fick till det. Oh, chef, Joakim. Vem behöver gang? Heter SS Midley. Ja, men gang. Ja, du tänker bara på dig själv, jävla oss. Här kommer den jäveln. Nice. Ja, där är den jäveln. Fej! Din ult här inte gav! Det var jag. Helvete. Jag vill ha den killen. Jag var inte beredd på den jävla ulten där alltså. Nej, inte jag. Sorry. Att jag kunde döda dig så hade jag gjort det utan tvekan. Jag blir fidad. Jonte, vi behöver en gank här. Jag behöver gank. Jag skojar. Jo, jag har sagt typ, men det blev tyst. Olle, du ska kanske följa efter när Zed springer. Ja, ja. Där kommer den. Nej, KS! Yes, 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 yes. Jag kan se lyfta smajta! Vad fick du, Jocke? Vi hjälp topp, era jävla noobs. Jag har varit topp i många gånger som helst, bara kills har du inte fått. Jag har 5-1. 5-1. Södd i SS igen. Jävlar, Adi. Very nice, very nice. It's the best. Vad gör du? This guy real good. Fort. What? Jocke! Hej du! Oj. Fast jag kan... Ja. Fullbyggd, jag måste bli fullbyggd. Nej, era tanter! Nej, Jonathan! Nej! Nej! Jonathan! Jonathan! Kärring. Det är bara ett fullt. Men vi hörs, gubbs. Kanske kommer sen. Hej. Yes, yes. Ha det. Nu kan vi snacka skit, man. Ha fy fan, han är jobbig och dålig på LoL.